Börja med att lossa de två skruvarna som håller fast bromsen. Ta bort bromsen och pilla försiktigt bort dekalen. Försök att inte skada den. Skruva loss de två skruvarna som håller fast plastkåpan. Gör likadant på andra sidan. Skruva loss de två större skruvarna som håller fast hjulet. Ta sedan försiktigt bort hjulet. Bromsskivan sitter fast med 5 stycken skruvar som du nu skruvar loss. Lägg sedan bromsskivan åt sidan, skruva loss ventilhuvudet och muttern som håller fast slangen. Tryck på ventilen för att tömma slangen ordentligt. Använd 2 däckjärn för att skapa mellanrum mellan däck och fälg. Böj försiktigt upp däcket på flera ställen för att lossa det från fälgen. Ta ut fälgen och slangen från däcket och byt ut slangen mot en ny. När det är dags att sätta i den nya slangen, börja med att föra in ventilen i fälgen. Skruva på muttern på ventilen. Tryck nu in slangen i däcket. Skruva åt muttern på ventilen ordentligt. Använd däckjärn för att sätta tillbaka däcket på fälgen. Ta gärna hjälp av en kompis. Kontrollera så däck och slang sitter rätt. Pumpa i luft i slangen. Läs noga på däcket hur många bar slangen klarar av. Skruva på ventilhuvudet. Sätt tillbaka bromsskivan. Kontrollera att den är åt rätt håll. Skruva tillbaka torkskruvarna. Sätt tillbaka hjulet på skotern. Skruva in skruvarna som håller fast hjulet på båda sidorna. Skruva tillbaka plastkåpan. Sätt tillbaka dekalen som skyddar skruvarna. Använd lite lim om du inte får dit den. Sätt tillbaka bromsen och skruva i skruvarna. 2 stycken. Justera bromsen med hjälp av skruvarna så bromsskivan är så nära höger sida som möjligt.